På schemat där. Ja. Jag vet inte om jag har Vallentunas laguppställning tillgänglig. Titta, där kommer ju faktiskt Vings laguppställning. Den har vi pratat om tillräckligt tycker jag. Men vi tittar på Vallentuna istället. Där man börjar med Jihage i mål idag. Det är hans fjärde match som han spelar. Man har haft Libis som har... Det kan ju hända. Det är viktigt för Vings att de har fått en bra start här så att de... Uppförsbacken att jobba i, kan säga, inte lika lång jämfört med Vallentuna som mer eller mindre måste hoppa på tåget nu om man ska vara med oss om en plats i allhet. Hudiksvall är ett givet bland de fem bästa. De fem bästa går alltså vidare till allettan. Men Väsby och Visby-Roma väntas väl också ligga där bland de fem? Ja, framförallt Väsby. Alltså, spelade ju i Allsvenskan förra året, det är många spelare kvar.